Hej! Idag tänker jag prata lite grann om vad den klassiska tantran är och vad tantra handlar om. För det första så är tantra en filosofi som är mer än 5000 år gammal. Det går inte att säga att det finns ett rätt sätt att praktisera tantra på, för tantra har utvecklats i 5000 år på så många olika sätt och inom så många olika kulturer och religioner. Och alla lärare, alla kulturer, alla religioner som har praktiserat tantra har satt sin prägel på just den grenen av tantra. Men grundfilosofin inom tantran, det är att allting är heligt och att allting är gudomligt. Allting är en del utav den skapande kraften. Och många kallar den skapande kraften för Gud, andra säger Allah och vissa säger universum eller den universala skapande kraften. Vad du kallar kraften för, det spelar ingen roll, men faktum är att du är en del av det och allting runt omkring dig är en del av det. Och just nu så har vi den oerhörda ynnesten att få uppleva den skapande kraften i form av liv och universum runt omkring oss. Livet är helt magiskt. Och livet har alla smaker, alla färger, alla former. Tänk om vi kunde leva ett liv där vi upplever att varje dag är en ynnest, varje dag är en välsignelse. Tantran och de tantriska meditationerna ger oss hjälp för att komma till den platsen. Och många gånger så handlar de tantriska meditationerna och de tantriska övningarna om att utmana tabun. Att utmana tabun, det handlar om att titta på dina aversioner. Allt som du dömer, allt som du säger, det här är bra, det här är dåligt, det här är rätt, det här är fel. Och komma till en plats av fullkomlig acceptans. Att det du dömer ut också är en del av livet och därmed en del av det gudomliga. När vi kan komma till den platsen där vi accepterar mer av livet, ja då expanderar livet och vi känner oss mera levande, mera fria. Och vi har mindre behov av att försöka kontrollera saker och ting eller försöka undvika saker och ting. En av de största rädslorna som människor har, det är rädslan för döden eller rädslan för icke-existens. Och det enda ultimata sanningen som vi kan ha här i livet, det är det faktum att vi en gång kommer att dö. Inom tantran så utmanar man den här rädslan för döden genom att göra dödsmeditationer och genom att närma sig tanken på vår egen dödlighet. Och när man gör det så fylls man av en sådan oerhörd tacksamhet över livet och en sådan oerhörd energi. Och det blir lätt att fokusera på livskraften och på den skapande kraften där. I det tillståndet. När vi blir rädda för döden så försöker vi med all kraft att stå emot det faktum att vi faktiskt ska dö. Döden är det största äventyret. Och när du ligger på dödsbädden så kommer du att se tillbaka på ditt liv som att ditt liv var oerhört kort. Och du kommer att minnas ditt liv som alla ögonblick i ditt liv samlade i ett. Så varje ögonblick och varje känsla som du har haft i ditt liv kommer att färga din upplevelse av livet när du ligger på dödsbädden och ser tillbaka på det. Så om du har levt ett liv i rädsla, i dömande, i aversion, ja då är det så du kommer att se på ditt liv när du blickar tillbaka på det. Men om du har levt varje ögonblick med acceptans och kärlek och fascination inför livets alla facetter, ja, då är det den fascinationen och den kärleken som du kommer ha i dig när du blickar tillbaka på ditt liv. Det tråkiga är att de allra flesta människor som dör, de dör med ångest. Och människor dör med ångest för det de inte gjorde.
Människor dör med ångest över att inte ha skapat ett lyckligt liv. Enligt lyckoforskningen så finns det två parametrar till ett lyckligt liv, och det ena är meningsfullhet. Och jag tror att de flesta människor tycker att den absolut meningsfullaste är relationer, nära relationer till människor. Och i slutändan så kanske inte jobbet och pengarna och makten och credden är särskilt viktiga. Utan det mest meningsfulla, det är det här. Och det finns en komponent till i receptet på lycka, och det är njutning. Så förmågan att vara närvarande här och nu, hur livet än är. Och att njuta av det så som det är. Dessa två faktorer gör att du upplever att ditt liv har varit lyckligt. Och när du ligger där och ska ta ditt sista andetag och ser tillbaka på ditt liv som meningsfullt och njutningsfullt, ja, då kommer du att dö med ett leende på läpparna. Och din sista stund kommer vara varm och skön och fylld med kärlek, snarare än fylld med ånger och ångest. Jag tycker det är dags att vi börjar titta närmare på livet, att vi tittar närmare på döden. Att vi börjar omfamna det faktum att livet är temporärt och att det är här och nu och inte sen. Det är dags att vi börjar värdera våra äldre. Att vi ger våra äldre ett värdigt liv. Så att våra äldre slipper att dö i ensamhet efter kanske flera år av sjukdom och livsuppehållande insatser från vården. Jag vill inte dö ensam och i ångest. Och jag tror ingen vill det. Så vi måste börja ta ansvar på riktigt. Ansvar för att skapa nära, intima, kärleksfulla och värdefulla relationer. Och att släppa på tabu och att släppa på rädsla. Att släppa på kontroll. Och att omfamna både livet och döden precis så som det är. Och att njuta. Här.